Hösten 2004 var jag senast i Karlstad, Sverige. Men nu, 2,5 år senare, är jag igen i Karlstad. Idag är det den 23 mars 2007. Och jag ska idag hålla ett föredrag med titeln Sömn, drömmar och döden. Välkommen och varsågod. Jo, jag är mycket glad för att vara här i Karlstad. Och jag kommer ju från Horsens i Danmark. Och det är ju Karlstads vänort, eller venskapsby som heter på danska. Jag är till och med en här i publiken som bor på Horsensgatan. Så det låter ju mycket hemtrevligt, tycker jag. Så det känns fint att vara här i Karlstad. Och temat det blir ju då alltså sömn, drömmar och döden. Ja, man kan ju fråga sig, varför ska vi sova? För faktiskt är det ju så när vi sover, så slår hjärtat fortfarande. Lungorna arbetar, alla organ arbetar, även om vi sover. Så vad är då vitsen med att sova? Och det har faktiskt varit ett problem för biologerna att påvisa varför ska vi sova. Men man har nu i alla fall kunnat konstatera vissa förändringar i nervsystemet. Det finns vissa neurokemiska substanser där man kan se någon ändring under sömnen. Och Martinus svar det är mycket entydigt. Han säger att vi behöver att sova därför att nervsystemet ska repareras. Så det syftar mycket klart från Martinus sida på nervsystemet. Och han säger ju att hela dagen, varenda gång vi upplever någonting, så går det en ström genom nervsystemet. Varenda gång vi handlar och rör oss och manifesterar oss, så går det också en ström genom nervsystemet. Genom sinnesorganen går det meddelande till hjärnan och med hela motoriken, och man rör sig, då går det också ett meddelande från hjärnan till musklerna. Så hela tiden finns det en trafik i nervsystemet. Och om det nu är järnvägen eller vägen här ute, om de ska repareras, så får man ju stoppa trafiken, mens man reparerar. Og på så sätt så får man altså også stoppet trafikken i nervsystemet, når nervsystemet skal repareres. Og det hænder altså på det der sättet, at man kan sige, at nu har vi vores dagsmedvetande på det fysiske planet. Og om då den her strøm i nervsystemet skal stoppes, så får man altså plukke bort medvetandet. Det vil altså sige, at man skal have medvetandet over på det andlige planet. Martinus har givet 6 olika exempel på hur dagsmedvetandet kan plockas bort från det fysiska planet och gå över på det andliga planet. Och de 2 första exemplen det är ju alltså när man faller i sömn, när man somnar in och när man dör. Det är 2 klara exempel på. Då går dagsmedvetandet över på det andliga planet. Men han nämner ju också att man kanske ska ha någon operation och ge narkos. Då plockas ju också bort dagsmedvetandet. Och han talar också om att man kan svimma. Alltså om man nu utsätts för någon olycka i trafiken eller sånt. Det kan göra så ont att man står inte ut med smärtan. Och då är det ju en välsignelse. Det är ju väldigt gott att naturen har gjort det så att när man inte står ut med de här starka smärtorna, då kan alltså dagsmedvetandet dra sig ur kroppen. Så det är ju en stor fördel. Sen nämner han också trans. Till exempel har ni kanske hört om Edgar Cayce, han där amerikanen som också kallas den sovande profeten. Det är också han lade sig på en soffa och så gick han i trans. Och så tog man en bandspelare och spelade in allt vad han sa. Och när han vaknade upp, han hade ingen aning om vad han hade sagt. Så där ser man ju också att han arbetade som ett medium. Så gick han också, hans medvetande gick över på det andliga planet. Så det är ett speciellt sätt att ta över dagsmedvetandet på det andliga planet. Och sen nämner Martinus också hypnos. Jag har sett sådana hypnosföreställningar i skolan där det finns någon hypnotisör som då hypnotiserar en person, och så säger han ju, när jag nu gör så med fingret, då har han ett barn på 10 år, han berättar allt vad han ska göra, och personen lyssnar ju också. Man kommer inte ihåg vad som har sagts, så man kan också säga, alltså, när man är under inflytande av hypnos, så har faktiskt en del av ens eget medvetande flyttats över på det andliga planet, då går hypnotisören. Så det är så där lite undantag, men det är i alla fall sådana 6 exempel som Martinus har gett på hur dagsmedvetandet kan gå över på det fysiska planet. Då kan man ha tankar av olika kvalitet, och det kan ju alltså vara mer eller mindre påfrestande för nervsystemet. Och då menar Martinus alltså att om man nu har
mycket negativa tankar, om man är mycket ilsk och arg och vred och missnöjd och sånt, då ger det alltså större skador eller större påfrestningar på nervsystemet, så då kan man alltså behöva lite längre sömn. Jag ska erkänna, jag sover helst 8-9 timmar, så jag är inte något förebild på det där området. Men Martinus, han kanske var ett förebild, för det sägs ju att han endast sover där 4 timmar i dygnet. Så Martinus, han alltså hade ju mycket ljusare, vänliga, positiva tankar och sånt. Så det var inte så påfrestande för hans nervsystem. Så det var inte så mycket som skulle repareras, så att säga. Men det kan ju vara många olika orsaker till att några människor ska sova mer och andra ska sova mindre. Men jag tror idag är det ju många människor som har blivit deprimerade. Och trötta, jag vet inte om det är något trötthetssyndrom eller depressionssyndrom. Alltså aldrig, tror jag, tidigare i mänsklighetens historia, där har varit så många människor som har haft nervsammanbrott. Och som alltså, de blir simpelthen så trötta att de inte orkar med någonting. Så det är mycket, och det beror ju på tankarna. Martinus, han talar mycket om onaturlig trötthet. Och det är ju alltså en motsats till den naturliga tröttheten. Och om man arbetar och jobbar väldigt hårt, då kan det repareras hur enkelt som helst. Man ska bara sova och vila. Det är inget problem. Men det finns människor som kommer in i ett trötthetstillstånd som inte riktigt kan repareras med sömn. Och alltså om nu den där tröttheten hade haft ett fysiskt orsak, så kunde den alltså repareras med fysisk vila och sömn. Men om orsaken till tröttheten är att man har felaktiga tankar, då kan det inte repareras med fysisk vila. Alltså om det är medvetandet som förorsakar denna tröttheten, då måste man ju också arbeta med sitt medvetande för att komma ur den här tröttheten. Alltså när orsaken till tröttheten inte är fysisk, då är orsaken till tröttheten ju alltså mental. Och därför får man alltså jobba med sin egen mentalitet för att komma ur den här tröttheten. Men Martinus har ju skrivit en bok som heter Bisättning, och jag har hört att en av studiegrupperna här i Karlstad har börjat att läsa Bisättning. Och jag tror det är från kapitel 43 och fram efter. Det är mycket intressant också om sömnen och livskraften. Där Martinus ju säger till exempel att blodets kvalitet, det avhänger av tankarnas kvalitet. Och om man har glada och optimistiska sånt, så blir blodet uppmagnetiserat med livskraft. Så alltså, han säger ju också någon annanstans att om nu det är en människa som blir utsatt för en olycka, om det är en ung människa som blir kvästet och lederad och sånt, då kan en ung människa överleva denna olyckan, därför att den unga människan har mycket livskraft. Så har man lättare att återhämta sig. Men om det kanske var en 80-åring som hade kommit ut för en motsvarande olycka, så kanske den där personen som var 80 år inte skulle överleva. Därför det finns inte så mycket livskraft kvar. På TV finns det också så många reklam från TV, Duracell och sånt, sådana små kaniner som slår på en trumme och sånt. Och så ser man vem som slår längst, och plötsligt så är det alltså inte mer. Till slut är det inte mere livskraft på batterierna. Og så tror jeg også, man kan säga med, hur gammel blir en människa. Det beror också lite på hur mycket livskraft det finns på livskraftsbatterierna när man föds, och hur mycket livskraft man har med sig in på det fysiska planet. Och livskraften, den står och faller alltså också med tankarnas kvalitet. Så det är mycket intressant att Martinus kopplar det här med livskraften till tankarnas kvalitet. Och nu är jag ju kemiker, så jag är ju lite intresserad i det här med blodet. Det finns ju järn i blodet. Om det har rent bokstavligen tror jag något med magnetisering av järn, det vet jag inte. För Martinus går inte in på en sån detalj, men ändå är Martinus mycket specifik. Han säger helt klart att tankarna, de verkar in på blodet. Ja, alltså tankarna, de är ju andliga. De genomstrålar hela kroppen. Tankarna genomstrålar alla organ och alla celler. Men helt specifikt säger Martinus att tankarna uppmagnetiserar blodet med magnetisk kraft. Och ger alltså automatisk livskraft. Men då är det också klart, i samma mån som man har negativa tankar och man är missnöjd och inte glad för livet och sånt, så blir blodet magnetiserat på ett dåligare sätt. Och då kan man också säga, då blir också immunförsvaret sväckat. Alltså det finns ju många bakterier och virus i luften, och några blir smittade, andra blir inte. Och det beror ju lite på hur stark
motståndskraften är, hur mycket livskraft man har att stå emot med. Men där i bisättningen kommer Martinus mycket in på hur det här med sömnen. Och där skriver han ju om att faktiskt då är det inte bra med att ha en väckarklocka. För det som händer när man har en väckarklocka, ja, han säger att det spelar i och för sig heller ingen roll om det är en kärlig människa som viskar till en på det mest kärleksfulla sättet att nu ska du kliva upp. Det hjälper liksom inte. Alltså om man blir väckt för man har vaknat av sig själv, då har nervsystemet inte blivit tillräckligt reparerat. Så alltså det är liksom att när man har sovit ut, när, man, alltså, när nervsystemet har blivit totalt reparerat, då kommer man att vakna av sig själv. Men om man blir väckt av en väckarklocka eller någon annan person före man själv vaknar, då har man blivit väckt för tidigt. Och det vill då säga alltså att där kommer man att stå upp och då har nervsystemet inte reparerats. Så det vill säga att det är inte så lyckat. Och då säger Martinus att några människor kan göra det till en vana att sova för lite. Man känner ju det här ofta att man ska lige se något på tv och så ska man lige jobba lite med computern och sånt. Och sen ska man gå och lägga sig och sen ska man upp på jobbet nästa morgon. Och det kan också liksom bli en vana att man sover för lite. Och ibland kan det ju hända att man då inte somnar in på direkten när man går och lägger sig. Och det var en timme eller två, men man ska ändå upp och på arbete på samma tid. Och så går man faktiskt på arbete där man inte är helt utvilad. Och Martinus säger att det som är mycket farligt i många sammanhang, det är om man får en dålig vana eller en ovana. För då känner man liksom inte effekten varje dag. Alltså det kan bli en sån vana att man faktiskt varenda dag sover för lite. Och så kommer folk och säger, ja men jag vaknar klockan 6 varje morgon. Utan väckning och utan väckarklocka. Men det är därför att det liksom har blivit en automatik, en vana att man kliver upp klockan 6 oavsett om man är utsovit eller inte. Så det behöver inte vara någon garanti för. Alltså om man verkligen har haft det samma jobb i 10, 20, 30 år och har mött på samma tid, då blir det en automatik att man vaknar klockan 6 oavsett. Men det är ju inte ämnet, men Martinus säger också att man kan ju också få en ovana med att man dricker. Att man dricker öl varje dag, och så blir man ju lite sämre för varje dag. Men det känns ju inte, därför det är så små förändringar dag för dag. Och det är också det där med att man sover för lite. Men det var intressant att han i ett föredrag sa att man kan bli född i nästa liv med tendens till migrän och huvudvärk om man har förstört sitt nervsystem i tidigare liv. Och det kan man ju då göra alltså. Jag vet i alla fall med mig själv, om jag sover för lite och har för mycket jobb och stressar, det är helt säkert, då får jag huvudvärk. Och det är ju huvudvärk, det är helt enkelt det, om det kommer när nervsystemet har blivit överbelastat. Och då är det alltså, om man då gör den här synden, så att säga, nästan varje dag väldigt ofta ett långt liv, då blir alltså hela det där nervsystemet så sväckat att det nästan alltså blir en medfödd sjukdom. Det finns ju vissa människor som redan från barndomen har en utpräglad tendens till migrän. Att det är nästan något som man har fötts med. Men det refererar Martinus alltså till, att det är därför man har haft en dålig vana i tidigare liv. Så det kan ju verkligen vara värt att tänka på, att man tar vara. Och man har också, vad man kan säga, ett sömntalang. Ja, faktiskt kommer två talanger. Man har ett talang för att somna in, och man har en talang för att vakna upp. Och jag har hört att det finns olika problem för människor. Det är några människor som har mycket lätt ved att somna in, men då det ska nästan inget ljud eller någonting, så vaknar de upp. Och då kan de kanske inte sova igen. Och andra har mycket svårt att somna in, men när de äntligen har somnat in, då kommer de inte att vakna. Så det finns egentligen två talanger man kan förstöra. Med, alltså, den där funktionen med att sova in och vakna upp. Man kan säga att egentligen är det ju mycket olyckligt att samhället är så konstruerat att man jobbar på skift. Alltså så jobbar man ibland tre dagar om morgon, tre dagar eftermiddag och tre dygn alltså om natten och tre dagar ledigt. Och det finns ju människor som har jobbat på så sätt 10, 20, 30 år, och det är ju mycket förstörande. För när de då endelig blir pensionerade och ska njuta av livet, så får de faktiskt, många får i alla fall sömnproblem. Och det är ju mycket allvarligt om man inte sover. Jag har ju också haft vänner och sånt, bekanta och sånt, som har haft så stora problem med jobbet och privatlivet, och de har haft så mycket bekymmer och sånt, att de faktiskt inte kan sova. Och då är det alltså först om människor till exempel bara sover, eller endast sover två, tre,
timmar i dygnet, alltså de ligger i sängen och har bekymmer och kan inte sova och sånt, så blir nervsystemet ju ytterligare sväckat. Och så blir man ju mer och mer nervös och man får mer och mer bekymmer och sånt. Och det är alltså oerhört förstörande inte att få sin sömn. Man har ju gjort brutala djurförsök. Till exempel har man gjort försök med katter. När de börjar få den här REM-sömnen, det kan man se på de här sömndetektorerna, så väcker man katten. Om man håller på att väcka en katt varje gång den ska in i den där REM-perioden, då dör de helt enkelt efter en vecka av utmattning. Alltså man hela tiden väcker dem. Så det visar ju också om att det är så oerhört viktigt att sova. Så det kan ju vara totalt katastrofalt för en människa om man förlorar sin sömntalang och endast bara kan sova 2-3 timmar eller inte alls. Det är mycket förstörande. Så det är alltså mycket viktigt att man får sin sömn. Och det kan alltså vara mycket viktigt att man ser upp med sådana saker. Ibland när jag ska resa och hålla föredrag och flyga och sånt, så tidigare i tidtabellen. Nej, det är alldeles för tidigt. Jag tål inte att stå upp så tidigt. Nej, det är alldeles för sent. Det där. Ibland har man ju vissa möjligheter för att planera sitt liv. Så man liksom ser till att man inte ska få tidigt upp. Eller man kan ju lära sig att planera sitt liv också inom loppet av dagen. Så man, även om man inte skulle sova på direkten, så kanske man ändå skulle gå tidigt i säng. Ibland så tycker man det är en stor risk om man nu skulle jobba vakna 2 timmar före och beräkna att det var en katastrof. Men det är ju nästan bättre på ett sätt att gå 2 timmar för tidigt i säng och beräkna in att man har 2 timmar extra på morgonen. Men i den här boken Bisättning, som den ena gruppen här håller på att läsa, skriver Martinus alltså helt klart om att man kan få för lite sömn. Men han skriver också om att man kan få för mycket sömn. Och jag tycker också, jag har aldrig haft sådan en period när jag jobbade och sådant, så var det söndag. Nu ska jag sova längre, för nu är det söndag. Men om man blev liggande hela förmiddagen i sängen, så tyckte jag ofta att jag fick huvudvärk. Och Martinus skriver också liksom något om att nervsystemet det liksom kan bli förväxt eller växa för mycket. Eller jag kan inte helt förklara hur mekanismen är, men i alla fall det är heller inte bra om man ligger för länge. För då får man också huvudvärk. Så det är alltså, gäller mig att finna en perfekt balans. Och där finns ju ett härligt citat i Bisättning. Martinus frågar när har man, hur mycket ska man sova, och när har man sovit tillräckligt? Och då säger han ju alltså, den idealiska sömnen, det är att man somnar in och sover i ett samlat sträck. Alltså att man inte vaknar eller allt. Och jag tror också han säger att det är idealiskt om man inte drömmer. Eller jo, man drömmer alltid, men när man inte kommer ihåg sina drömmar. Det gör i alla fall inget att man inte kommer ihåg sina drömmar. Enten är det bäst att man vaknar och känner att jag har varit långt borta. Det finns det också några när de vaknar på morgonen och säger jag känner att jag har varit långt borta. Och det ligger också en kosmisk sanning i orden att man har varit långt borta. Och då skriver han så, det bästa är ju då att man vaknar på morgonen med en härlig livslust och livskraft. Och man säger till sig själv, det ska bli spännande att se vad jag dagen kan bjuda av intressanta upplevelser. Och han säger att personen som vaknar upp tycker det är mycket obehagligt att tänka på att fortsätta och bli liggande i sängen. Det är så obehagligt, för varför ska jag ligga här och slösa bort tiden när en ny spännande dags upplevelse väntar på mig? Jag kan inte helt citera det, men det är så optimistiskt att läsa. Det är liksom, om man nu någon gång skulle komma på semester vid havet och det är palmer och sånt, då har man ju lust med att stå upp på morgonen. Nu ska jag ner till havet och ner till palmerna och sånt. Så skulle det ju helst vara varje dag. Men ofta är det ju så, eller för många är det ju så att man har trött och man har problem och man vaknar på morgonen. Och man har inte alls lust med att möta livet. Man har faktiskt mest lust. Och det är så det som man gör. Vänder sig om på den andra sidan och försöker att somna vidare. Martinus talar också om att sömnen är dödens lillebror. Alltså Martinus har skrivit en artikel som heter Genom dödens port. Och det är också intressant att man vistas de samma ställen när man sover och när man är död. Och det är mycket stora likhetspunkter mellan döden och sömnen. Alltså och det har ju också faktiskt den där intressanta effekten att Martinus säger att man kan vara tillsammans med de som är döda under sömnen. Så ibland är det mycket tragiskt om en familjemedlem eller någon som man tycker om dör, och man tycker det är så tragiskt, nu har jag mistat vederbörande. Men det finns alltså möjlighet att man kan vara tillsammans med dem. Och i Martinus Center Klint, så Martinus ofta när man satt och talade inspirerat, och man hade det
kul tillsammans. Ja, men nu får vi gå och lägga oss. Och då var det några som tyckte, ja, men det var ju synd. Nu var det ju så, nu hade vi det så kul och nu ska vi gå och sova. Så sa Martin, ja, men det spelar ingen roll. När man alla sover, då kan de fortsätta samtalet på det andliga planet. Så det är också lite intressant att man kan fortsätta samvaron när man har. Men det är inte så viktigt om man kommer ihåg vad man har. Men det kan ju vara, vad ska man då göra om man har sömnproblem och sånt? Då kan man ju säga att då kan de kosmiska analyserna hjälpa väldigt mycket. För det som är viktigt, det är faktiskt att när man ska sova ska man in i den andliga världen. Och det är en värld, en paradisisk värld. Och man ska sova, därför man ska in i en paradisisk värld för att få laddat upp livskraftsbatterierna. Samma som när man dör. Meningen med döden, det är semestret. Det är en gammal trött gumma eller gammal trött man ska få laddat upp livskraftsbatterierna så man har något att starta på i nästa liv. Så det är semester och uppladdning. Så därför är det alltså också viktigt att man sover gott och kommer in på de högre andliga tillvaroplan. Om, det vet ni ju, om man är sjuk och har feber, det gör ont någonstans, så somnar man in. Men så vaknar man, därför det gör ont. Alltså man blir liksom kallad tillbaka till det fysiska planet. Därför att man har någon smärta eller feber eller en sjukdom. Så det är inte bara frågan om att man ligger i sängen 8 timmar eller man sover så någonlunda vaknligt. Det gäller ju om att försöka att sova så gott som möjligt för att man kan bli reparerad så gott som möjligt. Så därför gäller det ju också på något sätt om att leva så hälsosamt som möjligt. Och även om man då inte skulle dricka kaffe och te och alkohol och sånt, så kan det också vara dumt att dricka 2 liter örtte før man går och lägger sig. Så ska man ju på toaletten mitt i det hela. Eller man kanske ibland kan ta öronproppen, eller man kan ju göra många fysiska medel för liksom att se till att det åtminstone inte ska förstöra sömnen. Men den andliga världen, det är en paradisisk värld av kärlek. Och om man då ska ta sig in i en sån värld, då måste man faktiskt vara på våglängd med en sån värld. Och därför är det alltså mycket viktigt vilka tankar man har för man ska gå in i denna världen. Och om man då har tankar som är en kontrast till den där världen, då får jag mycket svårt. Och det är ju ofta har man ju problem. Det är problem med familjen, med barnen, med föräldrarna. Det är problem på jobbet. Det är problem med chefen. Eller det är kanske problem med grannen eller sånt. Och så tänker man, nästa gång jag möter honom. Och om han säger så till mig, då ska jag säga honom rakt. Då ska han lyssna. Och man går här liksom och tänker över alla dessa bekymmer. Det kommer jag inte att acceptera. Och om de bjuder mig det en gång till, då smäller jag med dörren och går iväg. Och man kan ha sådana tankar. Alltså. Och då kan man inte sova. Och Martinus säger ju också liksom att man kan göra sig ett mentalt fängelse. Alltså. Och det som ju är det största tankefelet och det mest vanliga tankefelet, det är att man känner att jag blir orättvist behandlad. Det är min chef, det är de andra. De gör fel. Jag har inte gjort fel, men det är de andra som har gjort fel. Och nu ska jag berätta för dem hur de ska bete sig. Och så säger man också, slut att göra det och gör så om det är barnen och familjen. Man försöker att ändra på de andra. Det är absolut ingen grund till att jag skulle ändra mig själv. Jag gör ju inget fel, så varför ska jag ändra mig? Varför ska jag jobba på min egen medvetande? Det är helt onödigt. Men de andra ska förändra sig. Och det säger Martinus, det är alltså så typiskt att man vill se sig själv som en hjälte, som en ängel. Eller han säger att alltså, man känner sig själv som ett offer. Man lider orättvist. Och det är också att man är martyr. Det är ju de första kristna. De trodde på Jesus och på Gud och så blev de slået ihjäl. Det var ju helt orättvist. Alltså de led orättvist en död. De blev martyrer. Och så, en sån bild vill man ha på sig själv. Jag har inte gjort något fel. Det är de andra. Så jag är faktiskt en oskyldsren ängel. Men dessa martyrstankar, de är mycket, mycket vanliga. För när man bara ser på livet med fysiska ögon, så är det ju de andra som är orsak till mina problem. Det är ju dem, det kan man ju se. Om de gjorde annorlunda så hade jag inte dessa problem. Men kosmiskt sett, när man läser kosmologin och sånt, då kan man ju förstå enligt karmalagen. Alla energier som jag sänder ut, de kommer tillbaka till mig själv. Alltså när jag möter omgivningen, det är ett möte med mig själv. Så det är faktiskt jag själv som är orsak till problemen och inte de andra. Och då kan man ju också säga att när jag får mitt öde tillbaka, så är det därför att jag ska utveckla mig till att bli en fullkomlig varelse, en kristusvarelse. Så faktiskt, problemen är en jättestor fördel för mig.
Jag ser mina egna fel och de hjälper mig fram i utvecklingen. Och mina så kallade fiender, de är mina vänner, för de hjälper mig fram i utvecklingen. Jag ska också göra lite reklam för Søren Grind. Han har skrivit en bok. Han har de senaste 5 åren använt all sin fritid på att skriva en bok. Och den kommer till att heta, så vitt jag har förstått, Livet, din spegel. Eller Livet, våra spegel. Och det är mycket psykologiskt. Och det är det liksom, man ska förstå att livet är min egen spegel. Så det är ingen orsak, kosmiskt sett är det ingen logisk orsak till att vara arg med de andra. Det är en spegelbild på mig själv. Och psykologerna pratar ju mycket om projektioner. Jag står inte ut med min chef, han är så auktoritär. Och man blir så arg faktiskt på alla människor som är auktoritära. Men om det då blir gjort en personlighetsanalys eller en psykologisk profil på en till, så ska man se att man själv är auktoritär. Men man vill inte se felet hos sig själv, eller man klarar inte av att se felet hos sig själv. Men man blir geni på att se det där felet hos de andra. Och då blir man irriterad. Så det är ju en mycket intressant mekanism. Alltså faktiskt, alltså det ligger i en projektion. Alltså att man blir arg eller ilsk eller sånt på ett fel hos de andra. Men ibland kan man se ett fel hos de andra, men det rör mig inte. Då är det ju inte någon projektion. Men precis när man blir irriterad och arg på andra, så säger psykologerna, det är en projektion. Det är ditt eget. Det är alltså ett spegelbild på dig själv. Och om man börjar se det på så sätt, så finns det ingen logik. Det är ovetenskapligt. Det är ologiskt att vara arg på de andra. Det är mina egna energier som kommer tillbaka. Och de är faktiskt mina hjälpare. De visar på vägen till fullkomlighet. Det finns också en man som heter Alexander. Han har gjort den här Alexander-teknik med kroppshållning och sånt. Och han sa något mycket intressant. Han sa, om det finns en människa som kan påpeka ett fel hos mig, då är det min vän. Det tycker jag är att ha sportsande. För om det är någon som påpekar en fel på mig, så blir jag irriterad på dem. Alltså de dumma. Men han hade verkligen sportsande. Så jo, men det är ju fantastiskt. Om det finns en människa som kan påpeka en fel hos mig, då är det min vän. Och det är ju faktiskt så man ska se på sina så kallade fiender. När man blir irriterad och arg på en annan, så är det alltså faktiskt en vän som påpekar ett fel hos mig. Och då kan man alltså komma över det här martyriumstänkande, offertänkande. När jag håller föredrag i sådana antika kretsar, är det också många som är behandlare och som behandlar folk på olika sätt. Och de säger också att 95% av kunderna eller klienterna, de har problem med offertänkning. De känner sig som oskyldiga offer för omgivningen. Men det är alltså också mycket förstörande för sömnen. Så det menar Martinus att det kan man reparera mycket på, om man før man går og lægger sig, går igenom vad som har hänt inom dagen. Og då tænker på, altså, hvad har hänt? Og då skal man liksom forlåte de andre, eller også forstå, at det har været en fördel for mig. Det låter kanskje som et absurd teater. Men Martinus mener, at man skal takke for alle motgångar inom dagen. Man skal takke sine fjender, man skal takke for alt obehag. Og det kan man jo gøre, om man ser, om det er bare en hjælp i min udvikling. Og så er det lite mere logisk, man skal takke for alt behageligt, man har oplevet inom dagen. Og det mener Martinus også er mye logisk og vetenskab, men det er veldig bra. Altså tanker af taksamhed, det giver altså bra helse. Og tanker af taksamhed, det er jo på våglængd med den andlige verden. Og så bliver det mye enklere at somne ind, når man liksom er på disse tanker. Så det gælder om at undvike disse mentale fængelsen. Og Martinus siger, når han taler om et mental fængelse, så er det derfor, at man har visse tankemønster, tankebaner, som upprepas og upprepas. Og ni ved, Martinus taler også om, at man kan gøre talanger. Man kan få talangstjerner, så visse affærer først og går næsten automatisk. Jeg skriver jo mycket ved computeren, så jeg har lært med det her 10-fingersystemet. Så i början så ska man tänka på, var sitter de där tangenterna? Men till slut så går fingrarna helt automatiska. För man har tränat en ny talang upp, man har fått en talangstjärna. Och de speciellt som är virtuos på klaver och sånt, fingrarna går ju helt automatiskt. En fantastisk talang. Men det är också lite tankväckande att man kan också få en talang för negativa tankar. Man kan få en talang för att upprepa felaktiga tankar. Och då kan de också gå lite automatiskt. Och det vill alltså säga att man kan ju faktiskt göra ett fängelse. Och det är liksom, livet är inte kul, livet är inte härligt, livet är inte skojigt. För det enda man tänker på, det är alla dessa problem som man har, allt vad som är orättvist, allt vad som är emot mig. Och det, säger Martinus, det kan faktiskt vara mycket farligt. För det går helt automatiskt av sig själv. Och då går man faktiskt i en värld som är ett mental fängelse. Och i alla fall, det här mentala fängelse, den vibration det är i det,
att man är besviken och missnöjd och arg och ilsk och sånt, så är man inte på vågling med den andliga världen, och så kan det bli svårt att somna in. Och ibland så kanske man somnar in, och så vaknar man, och så somnar man in, och så vaknar man. Alltså, liksom man kan alltså ha lite det som man skulle kunna kalla mardrömmar. Martinus talar också om döden, att det finns den här skärtselden. Alltså och Martinus säger, det är faktiskt det samma, alltså när man har mardrömmar och har de här negativa tankarna när man ska sova. Så det är faktiskt ett sorts skärseld. Så man kan godt tala om skärseld när man sover, när man får mardrömmar och sånt. Men det är alltså ens egna tankar som har förorsakat detta. Så det är ju alltså det bästa sömnmedlet, att man varje dag rensar ut lite i sitt medvetande. Och ser det från den positiva sidan och ser att det är en hjälp i min utveckling. Och jag har ingen fiender. Alla är mina hjälper. De hjälper mig fram i utvecklingen. Så kan man lära sig att få de riktiga tankarna. Och så vill man upptäcka att plötsligt så somnar man in. Alltså det, man tänker inte på det. Så det är alltså mycket viktigt. Eller man kan säga att man kan få en stor hjälp av de kosmiska analyserna till att få positiva tankar. Och det vill strax ge en mycket bättre sömn. Och när jag så har det här med sömn, drömmar och döden, så är det för att locka åhörare till det där med drömmar. Det låter så intressant, men jag har inte så mycket att säga om drömmar. Så det är ju liksom, när man ska ge en gåva eller ett paket, så slår man in i mycket fint papper och banderol och allt sånt. Det ser mycket vackert ut. Så det är ju lite falsk reklam, det här med drömmar i titeln. Ah, helt falsk är det ju inte. Men saken är den, att Martinus skriver faktiskt inte så mycket om drömmar. Och det stället där Martinus skriver mest om drömmar, det är i andra band av Livets bok. Martinus huvudverk, det är Livets bok i 7 band, och i band 2 skriver han om drömmar. Och då skriver han att drömmar är en korsning mellan dagsmedvetande och nattmedvetande. Det är en bastard, ibland en kaotisk blandning av saker från dagsmedvetandet och från nattmedvetandet. Och han säger, ibland så behöver man inte att tänka så mycket på det där med drömmarna, för det är en onaturlig och kaosaktig blandning av två världar, så det behöver man inte. Men, säger Martinus, för forskaren är allt av intresse. Och Martinus menar, man kan göra en vetenskap på drömtydning. Och han säger väl inte så mycket om det, men då och då har han nämnt i det gamla Egypten, var det ju mycket med drömtydning och astrologi. Alltså kanske för 20, 40, 60 tusen år sedan. Så Martinus menar alltså, att det här med drömmar och astrologi, det har varit en vetenskap i det gamla Egypten. Men han menar inte, att det med astrologin i och för sig hör fremtiden till. Men han medger, att man kan göra en vetenskap på detta. Man kan göra en vetenskap på drömmarna. Og det var vel også mycket med Jung og Freud og sånt, som började forske i det der med drømmerne. Og det er mange, som har følt upp på det. Og jeg tycker jo, det lille jeg har læst, at det verker mycket övertygande. Så det er ikke så, at Martinus overviser, at man skal beskæftige sig, arbejde med drømmerne. Det kan man gøre. Og i alle fald, så har jeg lært mig dessa ord, at for forskeren er alt af interesse. Når jeg sitter på Martinus Center i Klint og læser Expressen eller Ekstrabladet eller Kalle Anka eller sånt, så kommer folk forbi og siger, herregud, en sådan høg foredragsholder, læser han sånt? Og så svarer jeg altid, ja, for forskeren er alt af interesse. Jeg går også ind og ser mye dårlige filmer og sånt. Jamen herregud, hvor kan du gå og se en sådan film? Jo, men for forskeren er alt af interesse. Even om mye, mye dårligt, er det også interessant at se, hvor dårligt kan det gøres, eller hvor er det for et medvetende, som ligger bakom det her? Men så Martinus medier, altså, det er altså ligesom ikke fusk eller sådan. Det kan virkelig gøres en vetenskab med hele symbolsproget og sådan, og man kan få ud. Det, som jeg har forstået om den moderne drømtydning, det er altså dette, at alt, hvad jeg drømmer, er en bild af mig selv. Altså, om jeg nu drømmer om en gammel, ej mand, så er det derfor, at jeg har en sådan side i mit eget medvetande. Der jeg er ligesom ej og kanskje militant. Det kan nok så være, at jeg har en drøm, der det findes en venlig og snill mand, og han gør så og så. Jamen, altså, da er han også et symbol på mig, eller jeg kanskje
drömma om en hund som skäller eller sånt, så skulle de säga, ja men alltså, då har du någon aggressiv sida dig, därför att hunden, den är symbol på den och den sidan i ditt medvetande. Det tycker jag låter mycket vettigt. Så när det är en dröm, det spelar ingen roll vilka människor man drömmer om. Det är liksom den där människan, var är den människan för dig? Ja, det är en vänlig människa, eller det är en arg man, eller det är en auktoritär. Så oavsett om det är olika personer som är i drömmen, så har de alla en bild på vissa delar av mitt medvetande. Och det vill jag säga, om man vill veta vem är jag, vad innehåller jag, då kan man ju alltså se på, vad drömmer jag om, vilka personer, vilka djur och vilka symboler är min dröm. Så säger det något om mig själv. Och det kan jag förstå, det är mycket intressant för folk som vill jobba med sitt eget medvetande, som vill jobba med på sin egen utveckling. Då finns det ju verkligen en källa till att man kan få mycket information ur sina drömmar, därför att man kan liksom plocka fram vissa sidor som man inte visste om, men som alltså omedvetet kommer fram. Så därför kan det ju vara mycket intressant. Martinus hörde också om en man som var så upptagen av drömmar. Och det var så den här mannen, han hade en penna och en block bredvid sängen. Och varje gång han vaknade på natten, så började han att skriva och skriva och skriva och skriva och skriva. Så somnade han in, och så vaknade han igen, och så skrev och skrev och skrev han. Och så gjorde han över flera år. Men till slut började han faktiskt, den här mannen, som det berättas, att få sömnproblem. Och han började liksom att mixa ihop den andliga världen och den fysiska världen. Det gick alltså lite till överdrift, så han blev faktiskt lite förvirrad på slutet. Alltså om han var i den andliga eller den fysiska världen, som Martinus menar alltså heller inte, att man ska gå till överdrift med att plocka fram det. Det kanske var bättre, även om man vaknar mitt på natten, det kanske ändå var bättre att försöka att somna vidare, istället för att vakna upp och börja skriva. Men jag vet i alla fall att det finns två papperstycken i Martinus dödsbo när Martinus döde. Så såg man, vad finns det i alla dessa papper? Och det fanns två fall att han har skrivit ner en dröm han har haft. Så då tyckte Martinus, om han har haft en mycket klar och tydlig dröm, så tänkte han, jamen det måste det jo være en mening med. Og så tykte han jo, at om man har en mye stark og klar drøm, så findes der vel en mening med det, og da kan man tage vare på drømmen, og da kan man jo skrive ned den. Så det har Martinus, altså, der findes eksempel på det, men generelt set så Martinus, det er ikke så vigtigt med drømmer, man behøver ikke at forske så mye i det. Derfor, at Martinus har en tolkning af livet, som påminner om tolkningen af drømmer, fordi når man nu ser en person, og personen beretter om sine drømmer, alt, hvad som man beretter om sine drømmer, det er mit universum. Altså min drøm, det er mit universum. Alt, hvad som findes i min drøm, det er et udtryk for mig selv. Altså man, da kan man sige, at drømmen er en spegelbild af mig selv. Uanset hvilke personer, som er i min drøm, da er drømmen en spegelbild på mig. Men det interessante er jo da med Martinus' kosmologi. Omverden er en spegelbild på mig. Det er jo det, som er det overraskende med karmalogen. Allt vad jag upplever, det är mitt eget som kommer tillbaks. Och det är ju klart, om man har ett hårt öde, så säger man att det stämmer inte det Martinus säger. Så har jag aldrig varit. Så skulle jag aldrig kunna ha gjort. Det är ju ofta när man har lite svårt öde, men jag tror man får ge sig, eller får tränga lite djupare in och förstå sig själv. Så det vill ju faktiskt säga att det är ingen skillnad på det sättet man tolkar drömmar på och det sättet som Martinus tolkar livet på. Allt i livet är en spegelbild på dig själv. Och då säger Martinus, människan, hon är just nu i djurriket, i den fysiska världen. Vi har en fysisk kropp. Vi har vårt dagsmedvetande på det fysiska planet. Det vill säga, vi lär oss mest på det fysiska planet. För här har vi våra sinnen 100%. Jag brukar använda den här jämförelsen med en skolklass. Om vi nu sitter i en skolklass och det är en lärare som undervisar, så är det också lite undervisning i klassen bredvid. Då hör man kanske lite, man kan uppsnappa lite av vad som först går i klassen bredvid, och man tycker det är otroligt. Tänk, jag kan lyssna på lite vad de säger där, och man lär sig lite av det som först går i rummet bredvid. Men jag kunde ju lära mig mycket, mycket mer om jag lyssnade på min egen lärare i mitt eget klassrum. Och det är det jag vill säga, vårt klassrum, det är den fysiska världen. Och det är ju klart, om alltså, man inte är medveten om att den fysiska världen är min spegelbild, då kan man ju dra ut mycket information av drömmarna. Men man kan få otroligt mycket information om sig själv genom att se på omvärlden. Det är också den här brevbärarevits, alltså ibland när man får en räkning med brevbäraren, så blir man ju inte arg på brevbäraren. Man vet ju, han är inte orsak till att jag får en räkning. Det är därför jag själv har köpt något förra veckan när jag får den här räkningen. Så normalt så blir man inte arg på brevbäraren. Han är en budbringare.
Men så är det faktiskt, vi ska se på alla våra medmänniskor som brevbärare. De är inte orsak till mina problem. De kommer bara med mitt eget tillbaka. De räkningar som jag får från andra, det är alltså mina egna som jag har skapat tidigare. Så det är också intressant att man borde se på de andra som brevbärare och inte som fiende, men som hjälpare. Och det är något som Martinus han börjar faktiskt nästan på direkten i Livets bok. I sitt huvudverk Livets bok finns det en fantastisk förtal. Förtalet är väl på 20 sidor, men jag tycker det är otroligt oerhört intressant. Det är nästan hela kosmologin koncentrerat på 20 sidor. Och där talar han ju om att det viktigaste för människorna, det är att lära sig att förstå livets direkte tal. Han talar om att gudomen har en hel personlig korrespondens till var enskilda individ. Så livets skola är nästan bättre än den andra skolan, för där är ju 20 barn på samma ålder som får samma undervisning. Men i livet får vi sär undervisning. Alltså allt vad vi upplever, det är en personlig direkte undervisning från universum eller från livet, eller som alltså säger från gudomen. Det är en fantastisk tanke. Alltså allt vad jag upplever i mitt liv, det är serverat för mig. Och det är väldigt viktigt att förstå, vad vill livet säga med det här? Alltså då kanske jag är chef eller direktör, då ger någon annan sparken, och då kanske jag någon gång själv får sparken, eller jag har skäll på någon annan och det blir skäll på mig själv och sånt. Alltså, så Martinus menar att det är verkligen viktigt att lära sig att förstå meningen med allt vad som händer. Och några förstår livets direkte tal och andra förstår den inte. Martinus använder ofta exemplet med en bok. En bok, den är ju tryckt med svarta typer på vitt papper. Om det nu finns en människa som är analfabet, och det finns en person som kan läsa, och de tittar på en sån sida, vad ser de? De ser exakt detsamma. Om de har normal syn båda två, så ser de ju de samma svarta fläckarna på pappret. Men den som är analfabet ser inte någon mening alls. Liksom om jag nu skulle se en arabisk text där, eller en japansk eller kinesisk. Jag förstår absolut intet, men jag kan ju se skrifttecknen, likaväl som en kines. Men jag kan ju inte förstå innehållet. Så då menar Martinus, det finns vissa människor, de är analfabetade emot livets direkta tal. Alltså det finns människor, de fattar inte att livet tal. Några betraktar ju livet som ett absurd teater. Det var ju faktiskt intressant med de franska existentialisterna. Om vi endast lever ett liv, då får man också säga, då är allt orättvist, det har ingen mening, då är livet absolut ett absurd teater. Det som gör att det är mening i allting, det är faktiskt att vi är eviga varelser. När allt kan se det evighetsperspektiv, så ser man först där att det finns en orsak och en mening och en plan och en idé. Så det är ju faktiskt reinkarnationen och evighetstänkningen som gör att allt i varje dag får en mening. Men om man inte har evigheten och reinkarnationen med, så finns det så mycket som är totalt meningslöst. Och det kan man säga, de var mycket logiska, dessa existentialister, Sartre, UNESCO, jag vet inte, det är teater, vi väntar på Godot och sånt. Där visar de på ett konstnärligt sätt, vad är konsekvensen av ett sådant livssyn? Och konsekvensen det är att allt är totalt absurd, det är totalt meningslöst. Och det är ju en logisk konsekvens av det andra, men det är ju mycket, det är faktiskt också mycket negativt tänkande. Då kommer man faktiskt också att förlora i livslust och livsmod och livskraft, för det blir så meningslöst. Så därför är det alltså viktigt att generellt sett, att man börjar förstå, att det är en mening med livet, och livet talar till mig. Och därför kan man faktiskt säga, att Martinus huvudverk, Livets bok i 7 band, det är faktiskt en grammatik i livets språk. Om jag skulle lära mig kinesiska, så ska jag väl ha en kinesisk ordbok och kinesisk grammatik. Og der kan man säga, du kan ha en chans för att lära mig kinesiska. Men om man vill förstå, vad är det livet säger mig, då kan man alltså läsa livets bok. Så jag skulle ju vilja säga, att om man verkligen är materialist, då är man analfabet överför livets språk. Man tror att allt vad man upplever, det är slumpmässigt. Det är inget av det som jag upplever som har en personlig mening för mig. Så det blir ett helt annat livssyn, när man börjar inte bara se det som händer i yttre värld som yttre saker som händer utan något syfte, utan någon mening. Det blir ju helt annorlunda, när man börjar se det är ett syfte, det är en mening med allt vad jag upplever. Så på det här sättet kan man också säga att då kan jag bättre tillåta mig lite att bagatellisera betydningen av drömmarna.
För det är liksom att man försöker att plocka fram, man fiskar lite, man börjar att ta något fram från nattmedvetandet och dra över i dagsmedvetandet. Det är möjligt att göra det, och det kan vara mycket intressant att man kan göra vetenskap på det. Men egentligen är det inte nödvändigt att försöka plocka ut material från nattmedvetandet. Man kan också göra det genom hypnos och regression och sånt. Men Martinus rekommenderar inte det, för det finns också vissa risker vid det. Det är faktiskt mycket enklare att lyssna på undervisning i mitt eget klassrum. Och mitt klassrum, det är alltså den fysiska världen. Men principiellt kan man säga att man ska tolka drömmarna och livets direkta tal på det samma sätt. Det universum som jag lever i är en spegelbild på mig själv. Och mina drömmar, det är mitt eget universum. Det är också en spegelbild på mig själv. Och jag kanske skulle nämna det i samband med sömnen att Martinus har ju också förklarat att om det blir mycket för oro i kroppen och sånt, så sover man ju inte så bra. Och det är alltså också om man röker mycket och får nikotin och alkohol och sånt. Det blir också en viss oro i kroppen. Och det finns ett föredrag där Martinus har sagt, om man blir mycket berusad, då kanske man somnar in med detsamma. Men för verkligen att komma in i de högre andliga världarna kommer det vissa skyddsänglar som bortsuggererar de negativa tendenserna och hjälper in i de andliga världarna. Om ni har hört om den här nära döden upplevelse, de flesta de går igenom en tunnel och så kommer en skyddsängel som hjälper dem. Och det säger Martinus också, där kommer skyddsänglar som hjälper oss när vi dör. Och han säger också att lejonet och lammet, de går bredvid varandra i paradiset. Det är inget fiendskap i paradiset. Och så säger Martinus att dessa skyddsänglar, de kan bortsuggerera eller förlama de negativa tendenserna. De blir liksom nedfrysna eller de blir inaktiverade. Så det är liksom endast finns de goda sidorna när man dör. Så därför behövs det alltså varje gång man dör, men faktiskt också varje gång man somnar in, ska det också vara skyddsänglar som kan förlama de dåliga sidorna och hjälpa in i paradiset. Och då säger Martinus i det där föredrag ganska intressant, om man har druckit för mycket, då kan man inte komma i kontakt med skyddsänglarna. Och alltså även om man sover mycket hårt i början, när man har druckit supigt och druckit ner sig, då kommer man inte in i de högre andliga världarna, vilket betyder att man får inte så mycket semester, man får inte uppladda livskraftsbatterierna, och ofta, eller som Martinus säger, han antyder faktiskt också, att något av det där huvudvärk man får av att dricka och sånt, också hänger tillsammans med, att nervsystemet faktiskt inte blir reparerat på samma sätt. Därför skyddsänglarna kan inte komma i kontakt med mig och komma inte in på de högre andliga världarna. Nu är det nog kanske inte så farligt, men ändå kan man kanske också nämna kaffe och svart te. Att det är heller inte bra för sömnen, och det är alltså också att förstöra sitt sömntalang lite grann. Det finns ju gamla människor som säger, om jag måste dricka kaffe före jag går och lägger mig, annars kan jag inte sova. Men det kan ju ha blivit en sån vana och sånt, och jag tror, även om folk klarar av att sova, även om de dricker kaffe varje dag, jag tror ändå, jag skulle våga påståndet, att sömnen är inte av så bra kvalitet, som den kunde ha varit. Och ja, det nu kan jag nämna samma Søren Grind. Jeg tror det er 20 eller 25 år siden han så. Han hadde 3 sømbefremjende åtgjerder. Og dem kommer jeg ihåg. Og ja, det er fordi jeg sover jo ikke alltid selv så mye som jeg gjerne ville. Så derfor har jeg taget fasta på det her. Og de 3 sømbefremjende åtgjerder, det første eller en av de 3, det er jo at man helt skulle slutte med kaffe og svart te. Att då blir alltså sömnen av en mycket bättre kvalitet och det är mycket enklare att somna in. Och det andra det var att man skulle kliva upp första gången man vaknar på morgonen. Jag tänkte det är en katastrof, var nu man vaknar klockan 5? Men då kanske man ändå skulle kliva upp, för det kan ju vara att man sover bättre nästa natt och att man då inte vaknar så tidigt. Så det skulle alltså också vara bra så att säga inte att somna om. Men att man verkligen kliver upp när man vaknar. Och det blir också kanske en bättre talang för att somna in med detsamma när man går och lägger sig. Och det tredje, det var ju alltså motion. Att man ska arbeta och använda sin kropp och sånt. Så det tror jag också ligger mycket i detta. Där kommer man. Och det är också klart att om man är fysiskt trött, då får man också behov av fysisk vila. Då får man alltså också en bättre sömn och en bättre vila. Har han sagt någonting om sömn om dagen? Ja, under dagen. Under dagen, ja. Ja, jag vet det alltså. På ett sätt kan man säga att
att Martinus han på det sätt med att somna på alla möjliga tider av dagen var kanske inte något förebild, eller det gör kanske inte så mycket. Men jag har läst något av en man som har skrivit en dagbok, han heter Alf Lundbäck. Han var tillsammans med Martinus från 1928 till 1930, det var där Martinus var omkring 40 år gammal. Och det berättar han för Alf Lundbäck, han har börjat skriva på Livets bok. Och så kom han underfund med att Martinus sov till klockan 8 på morgonen, så funkade hans hjärna inte så bra. Men om han klev upp klockan 4 på morgonen, så tyckte Martinus, så funkade hans hjärna lite bättre. Så då kunde han bättre skriva kosmisk analys. Så Martinus han stod alltså klev upp klockan 4 på morgonen. Han sa också när man lever i en sån stor by som Köpenhamn, det var en renare andlig atmosfär för folk. Stod upp, att det var något annat när affärsvärlden vaknade upp, och då var det mycket mer att man skulle ha grisk och man skulle kämpa, och han kunde liksom känna att atmosfären blev helt annorlunda, så det var också en annan effekt av, han jobbade gärna på morgonen och stod upp klockan 4, så ibland så slutade han att skriva när klockan blev 12, så han gjorde en dagsarbete, så kunde han fotografera och rita symboler och prata med vänner och ta det sådär, men så är det alltså det Martinus, det är väl det som man idag kallar för mikrosömn. Alltså Martinus han somnade in väldigt ofta inom loppet av dagen. Alltså om de sa, Martinus kom nu ska vi gå på bio. Om det var lite tråkigt, det som var på filmen, så somnade han in. Det kunde också hända ibland, om de hade något samtal och sånt. Så blev det inte sagt så mycket, det så intressant. Så somnade Martinus. Så alltså han kunde sitta upp och sova. Och jag tror det hänger lite samman med det, om man endast sover 4 timmar. Då tror jag att det blir lite mer med mikrosömn. Så det är i alla fall ett system som Martinus har praktiserat, att han sov väldigt lite. Men alltså, jag vet, han där Alf Lundbäck som var Martinus, de skulle på foredragsresa till Jylland, och han var lite yngre än Martinus. Så sa Martinus, kan vi inte ta en lite pratstund, kan vi inte gå en sväng på stan, så Martinus han låser mycket sent. Det är inte något med at Martinus låser før midnat, det gjorde han aldrig. Eller, jeg tror han har kompenseret lite för det genom sin mikrosøm. Alltså, om det var lite tråkigt eller lite lugnt eller sånt, så fick han sig en lille, eller på svensk heter det, tupplur. Han fick sig en liten lur, så han är väl inte, han har inte talat emot det, så det tror jag, det ska man väl göra när man känner sig lite trött. Jag tror i alla fall, om man är sömnig, det bästa man kan göra det är att sova. Det, alltså ta chansen att sova. Ja. Jo, men det är, om det var någon i publiken som ska sova, så tycker jag det är någon som har fattat vad jag säger. Martinus har ju också hållit ett föredrag någon gång i Varnhem, där han berättade om att första gången han förklarade symbolerna för Gerna Larsson, så somnade Gerna. När Martinus hade förklarat 3, 4, 5 symboler, så somnade Gerna in. Och det tyckte han ju Gerna Larsson, det var mycket pinsamt. Men det förstod Martinus näsa, och Martinus, det är därför att när du ska förstå dessa symboler, dessa förklaringar, så ska du använda nya centra i hjärnan, och det är mycket ansträngande, för du är inte van vid att använda dessa centra i hjärnan, så därför är det mycket naturligt att du somnar när jag förklarar detta. Och så när jag håller för dig, så tänker jag att de kanske sover därför det är tråkigt. Nej, så tänker jag liksom, nej, nu har de börjat arbeta med sina nya hjärncentra. Mitt föredrag är jättebra. Så nu arbetar jag, så jag blir alltid glad när folk sitter och sover lite på mina föredrag. Och speciellt om jag pratar om sömnen och hur viktigt det är man sover, så blir jag jätteglad om folk tar sig en liten lur här under föredraget. Så det är bara inspiration för mig. Jag tror inte att jag ska säga så, eller försöka säga mer om drömmarna, men så är det ju alltså det här med döden, att det är alltså mycket i släkt med sömnen. Och det är mycket positivt, Martinus säger att man kan lära sig att dö på rätt sätt genom att öva sig i att sova på rätt sätt. Och alltså, hör Martinus prata om döden, så får man nästan lust med att dö. Alltså, Martinus han säger, det är skönt att dö, det är härligt att dö, det är underbart att dö. Speciellt om man är mycket gammal och speciellt om man är sjuk. Det är så en sån befrielse att slippa en sån tung kropp, och han pratade om det nästan liksom på våren när man slänger de vinterkläderna, de tunga stövlarna och överrockarna och sånt, alltså man tycker det är en stor lättnad, alltså det är en jättestor lättnad att dö, och speciellt alltså som sagt om man är gammal och kroppen den är utslit och sånt, eller man är sjuk, det är en sån befrielse. Martinus säger, om människorna verkligen visste hvor underbart det på det andliga plan, så skulle de göra självmord på direkten. Men det vet vi som tyvärr inte. Och Martinus rekommenderar absolut inte att man gör självmord.
Och där säger Martinus då att vi upplever den yttre värld genom de fem fysiska sinnen. Och när man dör så faller de fem fysiska sinnen bort och så faller den yttre världen bort. Förr var tankarna den inre värld, men när vi då dör så blir tankarna den yttre värld. Vi kommer alltså att leva i en tankevärld. Men det som är den största överraskningen vid döden, den största överraskningen när man dör, det är att man lever. Det är det första man upplever efter döden, det är att man lever. Och Martinus säger faktiskt att man har precis de samma tankarna efter döden som man hade före döden. Och det finns ju många berättelser om soldater som är i krig. De är i skyttgraven eller sånt. Och då ska de angripa fienden och de kliver upp och de stormar mot fienden. Och då blir de nedskjutna. Men det fattar de inte. Så på det andliga planet, de som var lite psykiskt begåvade, de kunde då se att de fortsatte attacken på det andliga planet. De fortsatte angreppet. De visste inte om att de hade dött. Och det skriver Martinus också lite om i den här i den där artikeln Genom dödens port. Och det är en mycket liten bok på svenska. Genom dödens port. Mycket tunn liten bok. Och då skriver han, då försöker skyddsänglarna att hjälpa dem till att förstå att de har dött. Och då kan de i tankevärlden göra något fältlasarett eller något hospital eller med Röda Kors och sånt. Och när de då kommer där upp så tänker de, vad har hänt? Är det någon som har blivit sjuk? Eller, och då kan de liksom börja få dem in på de där tankarna. De kan liksom hjälpa dem till att förstå att de faktiskt har dött. Speciellt också om man dör i en bilolycka eller en motorcykelolycka. Så man fattar faktiskt inte att man har dött. Och då säger Martinus ofta att då kan man upprepa situationen. Jag svängde om hörnan och körde över bron och så fattar man inte vad det har förstått, vad som har hänt. Alltså det tar liksom slut. Så går man i tankarna tillbaka, jag kör om hörnar och över bryggan. Och det kan man upprepa. Några gånger kan det också bli ett mentalt fängelse. Så till slut så kan de som är psykiskt begåvade se att här har det hänt någon olycka. För dessa tankar som blir upprepade, de gör något sorts elektriskt magnetiskt fält som finns där olyckan har först har kommit. Så det kan man också upprepa sådana tankar. Så man kan säga att det är lite olyckligt att dö i förtid och vid olyckor för tidigt. För man är inte förberedt på att dö. Och då är det ju så ofta, jo mer oförberedt man är på att dö, jo mer upprepar man de samma tankarna som man hade före döden. Och i den här boken Genom dödens port berättar Martinus om det är oproblematiskt att dö som barn. För barnen, de är ju mer naturtillstånd. Och när de dör så finns det skyddsänglar som är pedagoger och äventyrsförtällare och sånt. Och barnen, de lever ju lite i en äventyrets värld. Så det är mycket enkelt för skyddsänglar att hjälpa barn som har dött för tidigt. Så det är inte så problematiskt för barnen att dö. Och då säger han, det är lite värre när man dör och när man är ung. Och det kan ju vara som soldat, eller en motorcykelolycka eller bilolycka. Det är många människor som dör 16, 17, 18, 19, 20 år och sånt. Och det blir alltså en stor överraskning, och det kan alltså vara besvärligt. De har ju lust med livet, och de är ju inte klara till att ska ha semester på det andra. Livet ska vara en fest, och livet ska vara intressant, och jag ska ha succes, och de har ju lust med livet. Och plötsligt så blir de bortplockade, så det kan ge vissa problem. Men det värsta är alltså inte om man dör i en olycka, det kan ge vissa problem. Det värsta är ju om man dör i självmord. För då har man alltså i lång tid före självmordet gått i ett mentalt fängelse. Man har vissa tankemönster. Man har mistet lusten, och det är de andra som har fel, och man kan upprepa. Men alltså om man har upprepat vissa tankemönster i åratal, då kan de inte försvinna så där. Och det vill också säga att man gör självmord när man har sådana tankemönster. Då fortsätter tankemönstren. De kan också fortsätta flera år på det andliga planet för det tar slut. Det säger Martinus då, det är sådan en sorts skärtsälds upplevelse. Det finns inte något riktigt helvete där djävulen kommer med svavel och prickartener och allt sånt. Men alltså man kan komma i en mycket obehaglig situation efter döden. Men det är alltså, det är helt analogt med dessa tankar som man har haft. Så säger Martinus, man kan också dö i sin mandom. Alltså man har kanske en stor firma, eller man är i sin livshöjd och sånt. Och där skiljer han lite på, om man har varit mycket egoistisk, eller om man har varit mycket kärleksfull. En människa som dör, som är mycket kärleksfull och vill hjälpa andra och sånt, har faktiskt mycket lättare att gå över på det andliga planet. Har mycket lättare att orientera sig. Man är mycket mer på vågling med skyddsänglarna och hela kärleksatmosfären som är på det andliga planet. Så även om man skulle dö lite tidigare, då blir det mycket enklare att dö om man i förväg är
inställd på human arbete och hjälpa på andra. Men om det som man har varit mest intresserad i det hela livet, det är att få profit, få affär, att göra bra affär, det enda man är intresserad i, det är hur kan jag tjäna flera pengar och sånt. Det är ju lite mer egoistiskt, lite mer djurisk, om man är inställd på den där kampen som är i businessvärlden och sånt. Så fortsätter man också i dessa tankar efter man har dött. Och Martinus säger att man kan också göra sig vissa nästan mentala fängelsen. För så fortsätter man med att göra affärer och göra förtjänster. Och man kan till och med också gå runt som ett spöke, eller inte som ett spöke, men alltså som en ande i sitt gamla firma och sånt. Men man kan liksom inte prata med folk. Och ibland säger Martinus, då kan man också liksom vara rädd. Hur ska min affär nu komma? Och kommer den att ge förlust? Och kommer den att gå bankrott? Och det kan komma många negativa tankar och sånt. Så det kan vara lite besvärligt att dö om man har för många negativa tankar. Och speciellt kan det också vara besvärligt att dö om man har fysiska lastet. Alltså om man är narkoman eller alkoholiker eller har sådana fysiska behov. Så när man då dör på det andliga planet, man kan godt föreställa sig på det andliga planet att man får att dricka en stor stark öl eller sånt. Men det har inte samma verkan som på det fysiska planet. Eller man kan ta sig en rök eller sånt. Men det verkar inte på samma sätt på det andliga planet. Och man skulle gärna vilja tillbaka till det fysiska planet och få sin öl och sina cigaretter och sånt. Men det kan man inte få, för man har ju dött. Men då kan man faktiskt känna sig in i närheten av människor som röker och dricker. Och då har man alltså, då kan man börja och knyta sig till fysiska varelser. Man kan faktiskt försöka besätta dem. Och det är ju mycket olyckligt för dem som ska bli besatta. I Danmark har det varit en lång serie på tv som heter Andernas makt. Och jag tror den har varit sänds på svensk tv. Och det var ju också exempel på folk som själv var lite alkoholiserade. Eller om de gick in i en period där de drack extra mycket. Så fick de problem. För då var det någon avdöd ande som hållde sig till dem, och så fick de problem, därför den där anden, de ville ha den där njutningen av alkohol, och då kunde de där ju driva ut anden eller prata med anden och få den där anden att gå bort. Men och Martinus har också själv upplevt exempel med människor som, alltså det kan vara sexualgalningar, alltså människor som har sexuella perversiteter och sånt, att de också försöker sig att komma och besätta en människa och alltså få sexuella upplevelser på det fysiska planet, även om de är på det andliga planet. Så det är också lite, vad det är, kusligt, rysligt, alltså lite obehagligt, alltså att det finns liksom, att man kan komma lite i kontakt. Som Martinus säger ju också här på det fysiska planet, det gäller att vara herre i sitt eget hus. Och därför varnar Martinus också mot hypnos och trans och för mycket meditation och pendulering och sånt. Alltså att man liksom själv öppnar sig. Och man kan ju också bli mycket destabiliserad av alkohol och droger och sånt, och öppnar sig för den andliga världen. Så det är mycket riskabelt. Då är det större risk. Men om man är naturlig, frisk och sund och i balans och harmoni, så finns det ingen risk att man kan bli besatt av andra. Då kan de inte ta sig in. Så han säger faktiskt det med att man börjar oskyldigt med pendulering och sånt. Då inviterar man faktiskt andarna in för att få lite mer makt. Och han säger också med automatskrift och sånt. Då, om man praktiserar det för länge, så får de mer och mer makt. Och det kan vara det med snälla i starten, men så senare så kommer det faktiskt till någon sorts besättelse. Där man kan bli helt tokig av att man gradvis har inviterat in de där andarna mer och mer. Så man kan säga generellt, om man har sina intressen på det fysiska planet, om man är mycket materialistisk och vill ha mycket pengar och materiella saker, eller om man har materiella laster och materiella perversiteter och sånt, det är lite olyckligt, för då fattar man inte att man har gået över på det andliga planet. Man skulle ju hellre säga, härligt, nu är vi klar med den fysiska världen, låt mig komma in i paradiset, att man liksom är inställd på att komma framåt och uppleva den andliga världen, istället för att söka tillbaka. Och därför talar Martinus om mellantillståndet. Och vid mellantillståndet förstås, man har dött, kroppen har dött, men hela tankarna, alla tankarna och medvetandet är kvar på det fysiska planet. Så är man ju i ett mellantillstånd. Man är på det andliga planet, men tankarna är på det fysiska planet. Och då är det ju först när man helt lämnar mellantillståndet, att man går in i de riktiga andliga världarna. Då säger han också, att det finns också en paradiszon. Till exempel talar man ju om, att indianerna, de drömde om att komma till de eviga jaktmarkerna. Att det skulle finnas massor av bison också. Eller det kan också vara djuren, de drömmer om, att det ska vara mycket mat och han säger också, det kan också vara om det är människor som har levt i en storstad hela livet.
Och den gamla äktepar, så dör de och så drömmer de. De har hela livet drömt om, jag skulle gärna vilja ha ett litet hus på landet med stockverk och rosor och sånt. Så sen, det kan de uppleva där på det andliga planet. Man kanske gärna skulle ha ville leva i Alperna i Schweiz med gröna berg och små hus och sånt. Sånt kan man också få uppleva på det andliga planet. Och det är så det man kan säga, det är ju så en fysisk paradiszon. Alltså man kan få uppleva något mycket paradisiskt. Men det som för mig är paradisiskt, det är något som är förknippat med den fysiska världen. Så det vill säga att även om jag är på det andliga planet, är jag fortfarande lite i mellantillståndet. För alla paradisföreställningar rör sig om något fysiskt. Men när man då är klar med mellantillståndet, båda skärselzonen och paradiszonen, då går man in i nya andliga världar. Det vill säga, då kan man liksom, så blir man turist, så kommer man ut och ser, alltså en helt ny öppen, en ny värld öppnar sig för mig. Man får, kan så att säga uppleva nya saker i den andliga världen. Och man kan också möta vänner och familjer från tidigare liv och också från detta liv. Ja, det finns så mycket att säga där om de andliga världarna. Jag tror inte jag ska gå så mycket i detalj, men att Martinus talar om att man passerar olika andliga världar och man passerar det riktiga människoriket som är mycket baserat på kärlek, som också är mycket baserat på att hjälpa. Och det vill säga att då kan man, när man är där i det där planet, det motsvarar det riktiga människoriket, då kan man vara mycket intresserad i att hjälpa som skyddsängel. Och Martinus nämner ofta om det är en mamma som dör från sina tre barn. Då vill hon ju bli skyddsängel för sina barn. Martinus sa i någon frågestund, man kan inte lära sig på någon skyddsängelskola och bli skyddsängel. Det är man av kärleksband. Om man har kärlek till sina barn, då blir man automatiskt skyddsängel för sina barn. Men säger han, det är begränsat hur många år en mamma kan vara skyddsängel för sina barn. Dels så blir de ju äldre, men hon ska ju ändå också genom paradiset för att få laddat upp sina livskraftsbatterier, så hon ska också fortsätta i sin utveckling. Men det kan också vara den goda vännen som har dött, som så vill vara skyddsängel för sin vän på det fysikaliska planet. Så det är också mycket vackert, tycker jag, att det är vissa kärleksband som gör att när man kommer över på det andliga planet, och så är man ju fortfarande också lite knutet till det fysiska planet, då kan man vara skyddsängel. Men efter ett visst årtal så släpper det. Och så får man gå in i de där högre andliga världarna. Och då pratar Martinus ju mycket om visdomsriket. Och det är ett andligt tillvaroplan där intelligensen kulminerar. Och det är också lite intressant när jag har sysslat så mycket med det här med Darwin och intelligent design. Att Martinus, han skriver faktiskt detaljerat om det här intelligenta designet. Och det först går i visdomsriket, där intelligensenergin kulminerar. Och det finns också vissa författare på det fysiska planet som tack vare nära döden upplevelse faktiskt har varit på visit i dessa andliga tillvaroplan. Jag läste en engelsk bok som heter Back from Tomorrow. Och den översattes till danska, säkert också till svenska. Jag har glömt författarens namn. Men jag mener han var militärläkare eller militärpräst eller vad, en amerikan. Men han har alltså givit beskrivning av hur de som har gjort självmord, hur de upplever det. Och de som har de här fysiska paradisföreställningar, de som är skyddsänglar. Och han har tydligen också fått titta in i visdomsriket. Hans beskrivningar motsvarar mycket det som Martinus skriver. Han säger, visdomsriket, det är universums uppfinnare kontor, arkitektkontor, modellverkstad. Det är ju sådan som Martinus beskriver det, hur man. Men han säger också, man kan också arbeta med mod, med fina kjoler, hatter och sånt. Sådan kan man också göra i visdomsriket. Men han säger, det tillhör de lägre planen. Och det är ju så klart, om det är människor här på jorden, som faktiskt är stora kreatörer och mycket kreativa och sånt, då kan de faktiskt i sina kreationer få inspirationer från visdomsriket. För en väsen där som arbetar med mod. Men då ser Martinus i de högre sfärerna av visdomsriket. Då jobbar man ju faktiskt med att göra nya organismetyper. Då gör man nya organismer, nya organer, nya celltyper. Det är mycket inspirerande. När vi då är döda, så beror det på hur mycket intelligens har vi. Ju mer intelligens man har, ju mer fattar man av vad de gör i den där världen. Och ju mer lust har man till att vara i den där världen. Så det finns lite hopp för materialister, som inte är andligt inställda, som inte tror på Gud och någon andlig världen. De kan faktiskt roa sig ganska mycket i visdomsriket. För de har faktiskt utvecklat ganska mycket intelligens. Där kan de jobba med teknik och uppfinningar. Då kan de se lösningarna. De kan se hur de inför det. De arbetar med dessa. Så det är mycket härligt att vara där i visdomsriket. Och då talar Martinus också om en gudomlig värld,
som är det högsta av alla tillvaroplan. Och det beror också lite på hur mycket kärlek man själv har och speciellt hur mycket intuition man har, hur länge man kan stanna i den gudomliga världen. Djuren går ju ganska snabbt igenom de högre andliga världarna. Om ni har något kunstmuseum här och man då skickar in en hund på kunstmuseet, så springer de ju strax igenom kunstmuseet. Det går, men om det nu är en kulturell person som har mycket intresse för konst, då kan de ju och njuta av målningar. Då tar det lång tid att ta sig igenom. Det beror alltså lite på ens begåvning, hur lång tid det tar att gå igenom den här konstvärld. Och så är det alltså också de andliga världarna. En människa som har mycket intelligens kan stanna längre i visdomsriket. Och har man mycket lite intelligens, så går man snabbt igenom visdomsriket. Och har man mycket lite intuition, går man snabbt igenom den gudomliga världen. Men har man lite mer intuition, så kan man stanna längre i den gudomliga världen. Så det kan vara en liten tendens till ju fler andliga förmågor man har, ju längre tid kan man stanna i de högre andliga världarna. Men indianer och naturmänniskor och sånt, de går ju snabbare igenom de högre andliga världarna. Och till slut går man då in i det Martinus kallar för salighetsriket. Salighetsriket. Och där får man minnas allt vad som har, vad man har gjort i sista livet och de tidigare livet. Men också när det med nära dödsupplevelse, där är det jo en skyddsängel som kommer på direkten. Och så behandlar man det liv som man har haft. Alltså så liksom livet passerar revy och tillsammans med sin skyddsängel så går man igenom alla detaljer i livet. Så man får ju en bearbetning av sitt liv i början av uppehållet i den andliga världen. Men det är också där det slutar. Så som, då, i kraft av minnet så minns man allt vad man upplevt i det för detta liv, men också 3-4 liv tillbaka och sånt. Och då ser man så liksom klarare vad det är som man ska uppleva i de kommande liv. Och det kan också vara så att man har bestämt sig för att bli mer ödmjuk eller mer kärleksfull och må få lite smärtsamma upplevelser i nästa inkarnation. Men det går man med på när man kan se syftet och meningen. Att jag behöver lära dessa för att bli mer ödmjuk och kärleksfull, så kan man gå med på det. Och där sa Martinus också i ett föredrag, det är väldigt viktigt att man sover gott. För om man har ett mycket svårt öde, så kan man bli deprimerad och trött och ledsen. Men om man sover väldigt gott, så kan man komma i kontakt med de samma energierna som var när man var mellan två fysiska liv. Så kan man alltså bli uppiggad och man kan få kraft och lust att stå igenom med sina problem. För man kommer i kontakt med planen och syftet med de här svårigheterna och sånt. Och resultatet blir ju att man blir mer utvecklad och man blir mer kärleksfullt. Så det var också en liten detalj om sömnen. Att man kan faktiskt alltså få tröst och livskraft och livsmod genom att man kommer i kontakt med de högre krafterna. Och det är ju klart, om då sömnen blir mycket dålig, om man röker för mycket och super för mycket och kanske dricker för mycket kaffe och har bekymmer och sånt, så får man inte kontakt med de där högre. Och så får man inte så mycket kraft att stå emot med sina problemer. Om man då får låg livskraft, så blir små problem stora problem. Och så blir det liksom en ond cirkel. Så därför gäller det verkligen att ta vare. Men i slutet av salighetsriket, då har man blivit mätt på semester och mätt på den här interaktivitet. Och då har man lust att komma tillbaks. Martinus säger, det är ingen av oss som dör med alla önskningar och längtan uppfyllda. Men även om vi har haft en paradisisk tillstånd, så vill vi gärna tillbaka till den fysiska världen. För det finns vissa önskningar som inte kan uppfyllas i den andliga världen. De kan endast uppfyllas i den fysiska världen. Och meningen, alltså man kan säga att det är lusten som driver verket. Alltså alla önskningar och längtan går i uppfyllelse i livet. Därför vi har ju ett evigt liv. Och det tycker jag så positivt och härligt med Martinus världsbild. Alla önskningar blir uppfyllda. Det enda problemet, det är tålamod. Jag vill ha dem uppfyllda nu och i detta livet. Men det är alltså det att ouppfyllda önskningar och längtan, det är ju alltså de små trådarna som förknippar det ena livet med det andra. Så när man då har kommit till slutet av sårlighetsriket, då har man verkligen fått laddat upp batterier, när man har lust med att komma ner och uppleva det som kan ge en tillfredsställelse. Att om man är hungrig och får mat, det är ju en njutning att få mat när man är hungrig. Och när man längtar efter en sak, så är det en njutning att uppfylla sina önskningar och längtan. Så det är ju mycket positivt. Så nu ska jag bara sluta av föredrag med att igen referera till genom dödens port. Och det säger Martinus, alltså det bästa det är att dö av ålderdom. Och livet har ju också en cyklus, alltså man är ung och man önskar, man är i sin höjd och man höster frukt, skördar frukten av sitt arbete och sånt. Men till slut
så blir man lite, så kan man inte gå upp för trappan och så kan man inte får man inte körkort och sånt. Så sitter man lite mer i fåtöljen och stolen. Men det är hälsosamt liksom att få tid med att smälta livet. Vi har så mycket att göra, vi har så bråttom. Vi har inte tid med liksom att smälta allt det som vi har upplevt. Och det är en mycket hälsosam process att liksom smälta hela livet och tänka det igenom. Så det är alltså en stor, stor fördel faktiskt. Att bli gammal och få hela livet analyserat och satt på plats. Och det är också ett ställe, jag tror det är i Livets bok, band 4, Martinus skriver om hur bra det är med reinkarnationen. För då har man också möjlighet att ännu en gång att uppleva en sorglig ålderdom. De flesta de är rädda, att jag kanske blir sjuk och jag blir invalid när jag blir gammal. De är många som de är rädda för att bli gamla. Och därför tycker jag det är så härligt att Martinus skriver i Livets bok. Det är gott, det är bra med reinkarnationen. För så har man möjlighet att få en ny sorglig ålderdom. Så det ser jag mycket positivt. Och där är det då att liksom man kan tänka igenom allt vad jag har upplevt inom dagen och vara tacksam för alla motgångar och tacksam för alla medgångar, så är det alltså också höjden när man har blivit gammal att man är tacksam för allt vad man har fått uppleva. Och kanske när man får ett perspektiv på det och smält det hela, då kanske rent av man kan också av hjärtat vara tacksam för alla motgångar. Det lärde mig det. Det fick jag att förstå. Och det är ju alltså ett fantastiskt utgångsläge om man ska dö. Att man är tacksam och glad och nöjd för allt vad man har upplevt. Och man kan nästan också säga till slut, så har man upplevt så mycket och sånt. Man har inte lust med att uppleva mer. Alltså faktiskt, man har lust med att dö. Och det blir alltså härligt och skönt. De flesta, de har ju ångest för att dö. Men det allra bästa, det är alltså till slut. Man är så glad och nöjd, men man är också så trött och så mätt och sånt. Så alltså, man önskar rent av hjärtat att dö. Och då blir det alltså en härlig, en underbar och en vacker process att dö. Och Martinus säger, det finns ju en välkomstkommitté på den andra sidan. Och han säger till och med, alltså, att det är stor fest och glädje. Och det är alltså ljusscenerier i Perlemors själ, i Perlmutters själ. Alltså, i alla möjliga färger, och det är musik, och man möter vänner och familjer från detta livet och för. Alltså, och ibland så sitter de och gråter på det fysiska planet, och så fester de på det andliga planet. Så det är ju en stor kontrast, men det är alltså härligt att vite om, att det är alltså en sån glädje och en fest. Och Martinus säger faktiskt, vi hjälper inte de avdöda genom att gråta. Han säger faktiskt, man kan hålla dem lite tillbaka på det andliga planet. För så söker de sig tillbaka, så de blir lite bekymrade för att de är ledsna. Så man tror ju att man är en god människa, för jag är så ledsen, för jag har förlorat den personen. Men man hjälper inte de avdöda. Det är alltså bättre att så. Men jag skulle också vilja säga alltså om det är någon som har dött och man har inte, vad ska man säga, blivit försonad, eller man inte har pratat ut och sånt. Det gör inte så mycket, säger Martinus, för det kan man göra i sina tankar. Och det kan man också göra när man sover. Och har man inte fått sagt tack till sina föräldrar eller något dumt, så kan man göra det i sin bön och sin tankekoncentration och tacka dem. Och det känner de in på det andliga planet, och de uppskattar också. Så man kan säga, det är aldrig för sent att få en lycklig barndom. Jag tror det är en svensk-finsk författare som har skrivit en bok med titeln Det är aldrig för sent att få en lycklig barndom. Och det kan man också bekräfta med kosmologin. Att även om barndom var olycklig, så kan man nå i sin ålderdom och få smält det hela och tacka och sånt. Och så kan det alltså bli härligt och skönt och dö. Så jag skulle vilja säga att det bästa medlet också för att alltså somna, det absolut bästa somnmedel, det är alltså glädje över livet och tacksamhet för det man har upplevt. Och sådant somnmedel, det verkar garanterat utan biverkningar. Tack för intresset. Mm.